Innan vi släpper LP-lägret och Guldbranna så vill vi att du ska vara med och få uppleva atmosfären och höra på de här fantastiska vittnesbörden som människorna har gett från scen. Så vi kommer att ha två avsnitt från mötena här. Du har sett öppningsmöte, du har sett få träffa Lasse Wallman, och i två följande avsnitt så kommer du att få vara med och ta del av lite musik och fantastiska vittnesbörd. Och här är första av de avsnitten. Tjena allesammans. Roligt. Se er. Här har jag en god vän. Han heter Christian. Jag träffade honom på våran lärjungaskola. Vad betyder det? Jo, vi hade 3 veckor på Vibeck. Då kom du dit. Vad gjorde vi på de där veckorna där på Vibeck, Christian? Vi hade bibelkunskap lite djupare om till exempel apostlärgärningarna. Och, ja. Och så är det ju så här att Vibeck, det vet ju inte alla var det ligger, men var ligger det någonstans? Det är ju nästan hemmaplan, ja, för dig, Christian. Det ligger utanför Nässjö, ungefär lite mer än en mil. Och Nässjö vet jag ju så här att jag är ju också uppväxt i Småland. Mm. Och det har ju varit ett droghål sedan 60-talets början. Och ja, du hamnade i det där droghålet, kan man säga, i Nässjö, va? Det kan man säga. Hur gammal var du när du började med droger? Jag kan berätta lite. När min pappa dog när jag var 14 år så tappade jag respekten för alla äldre människor. Liksom, min mamma kunde inte säga till mig för jag bara skrek åt henne. Och liksom, jag brydde mig inte vad någon sa. Det började röka hasch och testade amfetamin första gången när jag var 15. Och sen så tog jag en överdos GHB när jag var 16. Blandade rohypnol och alkohol och GHB. Och jag var så nära på att dö, men Jesus räddade mig. Häftigt. Och sen så var det så här ganska lugnt med bara hasch. Men efter jag fyllde 18 så tog jag min första panna, alltså spruta, och jag blev helt såld, alltså det blev min kärlek, och det var hemskt. Och så åren rullar på, alltså jag stannade upp, höll mig drogfri någon månad, sen så började jag igen. Och så när jag var 29 så var jag var så trasig psykiskt och sönderstucken, och liksom då bad jag till SOS att ni måste få iväg mig härifrån, det går inte, alltså jag kommer inte överleva. Och jag lämnade Nässjö, de skickade mig på familjehem utanför Varberg i Tvååker, och sen kom jag till Second Chance som är där jag jobbar nu. Och jag har fått lönebidrag. Jag har blivit frälst. Jag har döpt mig. Jag har blivit döpt. Och nu håller jag på att ta körkort. Jag ska halkbana på måndag. Och jag bara tackar Jesus. Halleluja! Det här är grymt. Och idag, nu måste ju alla förstå, för det är någon som tänker, jaha, vad duktiga ni är. Alla drar sig i håret och i kragen och så där lyfter sig. Utan det här är ju evangelium som är en kraft till räddning. Ja. Du, det var ju det som var grej. Du, och så har du nu då, det här är, du, hur länge sedan är det du blev en kristen, tog emot Jesus alltså? Jag blev frälst i förra skärtostan, inte nu i påskas, utan förra påsken. Ja. Och så döpte jag mig i augusti förra året.
det är häftigt då. Och så är det så här att du blev helt drogfri. Yes. Du lämnade haschet. Ja. Amfetamin. Ja, men amfetamin har varit ren från 1 år och 4 månader. Amen. Och sen kom han till mig och nu tänkte jag så här, vi hade ju en sån där grym lärjungaskola i 3 veckor, va? Alltså det måste du hänga på om du är en sån där goding, va? Vi har i Skellefteå, det är i mars månad, eller i Viebäck. Och då kom han till mig och då var jag nästan lite så här, för jag har ju varit med när en del går igång så där och spinner på, vet du? Så jag tänkte, så kommer han till mig och så säger du, vad är det du säger då? Du skulle lämna något. Ja, just en bibel. Nej, inte den. Nej. Utan vad var det, den här medicinen? Ja, just det. Jag hade konsert där innan. Och ja, jag ville sluta med den. Och du vet, då tänkte jag så här. Nu har han bara gått igång alltså. Ja. För det här är ju viktigt. För när vi säger det här så är det ju sådana som sitter här inne som är så. Det är ju inte att vi skapar skuld hos någon här. Nej. Inte på något sätt. Men han säger det till mig. Jag ska sluta, säger jag. Och då tänker jag så här, jaha, hur ska det här funka? Men du ja. Slutade, och vad blev det av det? Det blev ännu bättre. Jag måste bara säga tack till LP Helsingborg, att ni var med och stöttade mig med det här med medicinen. Tack Peter och allihopa. Ja. Ja, där sitter du. Let it rain, let it rain, open up window of heaven, let it rain, let it rain. Hej Annika. Tjena Nina. Ja. Det är så, jag och du känner ju varann. Ja. Ja. Vill du berätta lite hur vi känner varann? Ja, det är ju då genom LP såklart. Mm. Du kommer ifrån? Jag kommer från, vars kommer jag ifrån? Jag har bott på så många ställen, men jag kommer från Luleå egentligen från början. Mm. Och nu bor du i Skellefteå? Ja, jag bor i Skellefteå. Mm. Sen många år tillbaka, några år tillbaka. Ja. Hur kom du in i LP då, Annika? Efter mycket tjatande av goda vänner som inte är här, så frågade de om jag inte skulle komma då på ett LP-möte. Så jag gick på mitt första LP-möte i november, där 2 år sedan. Och fick förbön då av Peppa här som la händerna på mig. Och jag kan säga så här, jag har varit blandmissbrukare sedan jag var 13 år. Hade suttit i fängelse innan jag var 20 år. Och livet har rullat på i missbruk och liksom, jag har inte fått stopp på det. Men det hände någonting där när jag fick den förbönen. Så idag är jag drogfri och det är 1,5 år sedan. Amen! Och det här är ju, det är så fantastiskt. Och jag är så glad att vi känner varandra och att jag får vara med på din resa. För det är ju så att det har ju inte varit helt enkelt. Men så det är det väl aldrig, eller hur? Nej. Vad gör du nu och vad tänker du göra framåt? Ja, alltså jag har ju varit då på LP-kontakten tillsammans med Peppe drygt 1 år tillbaka. Och där är en fungerande kontakt där det kommer människor. Och nu ska jag ju faktiskt bli Ninas högra hand. Yes. I det här då kvinnoprojektet. I det båda huset. I det båda huset. Och jag, alltså jag vet inte, det är så mycket jag vill säga, men alltså jag är så tacksam för allt. Jag har varit så trasig. Jag trodde inte att det fanns någon räddning liksom att få för mig. Och jag är så tacksam bara. Jag tänker så här, om du tar ett djupt andetag och jag ger dig micken. Ja, eller hur? Jag är beredd att göra det. Nej, men så kan du få berätta här om din kärlek till Jesus och vad det du läser varje dag och det du känner. Jag ska försöka. Ja. Att stå så här, det är ju inte lätt.
Men jag känner ändå att jag har Jesus med mig. Såklart. Det som har hänt, alltså man har ju varit så bitter. Alltså man har ju varit bitter och det har ju ätit upp en så mycket. Alltså man har, men nu har allt det där släppt och jag vet inte vad jag ska säga, Nina. Jo, jag har ett häfte som jag läser varje dag som är, det började faktiskt så med detta häfte i Arjeplog i fjol. Och det, då är det då man kan slå i Bibeln lite grann. Och det är stärkande, ett ord för dagen heter det. Och jag vet inte vad jag ska säga, för nu är jag så nervös, Nina. Hjälp! Då kommer jag tillbaka. Jag gör det. Innan idag så satt vi och pratade, jag och Annika, och då sa hon så här, det finns en psalm jag läser varje dag. Och då pratade vi om den och så sa vi det att du ville läsa några rader ur den psalmen som betyder så mycket för dig. Och jag tror att många här vill höra den också. Ja. Det är psalm 31, om ni känner till den. Då läser jag från 8 och framåt. Jag vill jubla av glädje över din godhet. Du som såg mitt elände och tog dig an där jag led. Du gav mig inte i fiendens våld. Du förde mig ut i frihet. Tack Jesus. Tack så mycket Annika. Och ni får... Jag vill ju säga så mycket mer, men ni kan få ta kanske imorgon eller något. Ja. Nej, men vad vill du mer säga då? Tack Jesus. Och tack för att jag får vara här. Alltså det här är så fantastiskt för mig. Då ska jag be Gun Wallin komma upp från Trollhättan. Välkommen Gun. Välkommen. Varsågod. Tack. Hej alla. Vad vi har väntat på det här. Eller jag har gjort det i alla fall. Och ses igen. Ett helt år, så äntligen. Jag heter Gun Wallin och kommer från Trollhättan, eller från Tjörn egentligen, men har bott i Trollhättan i 6,5 år. Jag är före detta missbrukare, sprutnarkoman och alkoholist. Så jag blandade både och. Det började med sprit och sen så blev det värre och värre. Med lite vin och så blev det värre. Jag går ut här lite. Så höll jag på. Jag började sent. Jag började när jag var 30 år. Och då hade jag 2 pojkar också. Det är ett annat förhållande. Jag blev med barn igen. Och i den vivan, då höll jag på med sprutor och sprit alltså. Jag miste arbete. Jag höll på att mista mina pojkar. Jag miste min sambo som var då, han skulle fylla 50. Han dog i narkotika och sprit.
i missbruk. Och jag kan säga så här att jag är ganska så glad för det. Annars hade jag dött. Jag har varit så nära döden och upplevt himmelen. Så jag bara väntar den dagen. Jag vill inte mista någon i min familj och så. Men den dagen jag ligger där och ska hem till min far. Då fröjdas jag. Då kommer jag till att fröjdas. För det är så härligt där uppe. Jag är så tacksam över Henrik, vår föreståndare i Trollhättan. Jag har bett och har fått mycket böner om att skulle jag göra lite mer i mitt liv än att bara vara med LP. Vi har bett och undrat vad Gud har för mig. Det är ju så att han har en plan för alla. Men det kan ta tid. Det är väl så att det tar tid för att läkas inifrån och bli starkare. Men Gud är god, han hör böner. Henrik får säga då, han var uppe till Stockholm och så visste han ju där att jag ville göra mer. Så han ringde mig och sa, Gun, det ska börjas med något med kvinnogrupp på någon seminarium om du vill gå på det utbildning. Finns en plats kvar. Jag ringer dem 5 minuter igen. Och jag tackade ja till det. Och nu har jag varit på tre samlingar som jag haft. Jag har startat en Deborah-grupp i Trollhättan med Josefina Karlsson, Henriks fru. Vi är 10 kvinnor i gruppen. Vi gör olika saker. Jag har lagt in pengar på socialen, på kommunhuset. Jag trodde aldrig jag skulle få det, men alltså inga problem. Så det jag skriver 5 000 och det fick jag första gången. Så har vi en bra kassör i våran församling i Pingstkyrkan. Han har lagt in utan att jag visste om det då, så nu fick vi 8 000 till i båda gruppen. Så det är amen, halleluja, tack Jesus. Det är bara tack Jesus. Mina tre söner som jag har dem. De är 42, 36 och 31 fyller med minsta. Och ingen av dem är kristna eller frälsta. Men den yngste där, han var bostadslös i 3 månader och bodde han med mig, hos mig. Och var med mig mycket ner på LP och kom med in i en söndag när jag satt på gudstjänsten. Och jag hade varit framme och pratat. Och då säger han, kommer han och säger, mamma, vad är det som är i eran kyrka som ingen annan har? Han höll på och han bara på ramla ihop. Han fick den heliga ande. Alltså det är bara så som det är här. Han har ett stödboende nu i Kungälv då, men väntar på att få en lägenhet. Så det är bara att tacka Gud och be för detta. Sen idag kan jag prata med han om Gud. Jag kan säga att Gud hör bön om vissa grejer vi pratar om och säger. Och han säger, ja, så är det. Så är ni här eller du som inte har tagit emot Gud, pröva han. Pröva Gud, pröva Jesus. Fråga han. Eller be om något eller vad du vill. Du ska få se en vacker dag eller kanske en kväll att du får bönesvar. Så är det. Så jag, Guds rika välsignelse till er alla. Som Jesus. Ingen
Jag heter Tony, 52 år, ung. Vi ska ju vara som barn. Det handlar ju det här om. Jag har gått och smakat på en bibelvers i några veckor. Som står i Filipperbrevet 3:10, en del utav den. Jag vill lära känna Kristus och kraften ifrån hans uppståndelse. När jag var liten så flyttade jag till Vara, en liten stad, när jag var 5 år. Där började mitt helvete. Där började jag bli mobbad. Och jag började leva ett liv där jag försökte vara det alla, det jag trodde alla andra tyckte att jag skulle vara, den de tyckte jag skulle vara. Det blev ett jobbigt liv. Jag hade det så jobbigt så när jag gick i 2:an så började jag skolka ifrån skolan för jag pallade inte. När jag gick i 5:an så började jag dricka. Sen gick det i rask takt med det mesta. Och jag var fullständigt vilse. Totalt i mig själv. Och jag visste inte riktigt hur jag skulle hantera och leva överhuvudtaget. Sen så gick det några år och några behandlingar. 3 år på behandling. Och så fick jag flytta till Jönköping 97. Jag hade gått de här behandlingarna och sökt upp behandlingar som bara var profana. För jag tyckte att kristendom, det var hyckleri. Och sista året jag gick på behandling så fick jag lov att flytta ifrån Vara. För att jag skulle få den behandlingen. Och det tog jag emot. Jag trodde det var för att jag var så bråkig. Men jag förstår idag att det var för att de ville ge mig en chans att inte ha en stämpel i pannan där det stod missbrukare. Och jag är glad att jag valde Jönköping. För att bo i Jönköping, då går det inte att undvika att komma in i kyrkor eller i kristet sammanhang. Och det är härligt, tycker jag idag. När jag flyttade till Jönköping så gick jag in på RIA. Jag hade gått förbi massor med RIA-hus och LP-hus och sånt där i mina dagar. Men jag har aldrig gått in där för jag tänkte, där slår de Bibeln i huvudet på folk. Men när jag kom in på RIA så möttes jag av smörgåsar. Och kärlek. Så mycket kärlek. Jag vet att jag var påverkad då när jag kom in där. Men jag vet ändå att jag tänkte, varför har jag undvikit det så många gånger som jag har gått hungrig och bara gjort så här. Jag vill inte gå in där. Det är jag tacksam för att jag gjorde. Sen så blev jag sjuk och så låg inne några veckor och efter de veckorna så fick jag reda, hade jag fått reda på att LP-kontakten i Huskvarna hade öppnat. Så jag tänkte, jag åker dit och tar en kopp kaffe och en smörgås. Jag blåser dem på det, tänkte jag. Smart. Det är ju det kaffet och smörgåsarna är till för att man ska tro det, tror jag. Har jag förstått det? Men när jag kom in där och satt det människor som jag. Det satt en del av de människorna som jag hade drogat med tidigare satt där inne och pratade om Jesus. Och jag tänkte, vad är det som har hänt? Men där var jag fast. Jag åkte med på ett LP-möte och där tog jag emot Jesus. Sen dess så har jag fått göra precis som den versen handlar om. Sen dess har jag fått dö bort ifrån den där Tony som försökte vara som han trodde alla andra tyckte att han skulle vara för att han skulle vara accepterad. När jag döpte mig 1999 så var min mamma och pappa med på det dopet. När vi satt, när jag vittnade om min upplevelse på det dopet och efter dopet så bjöd mamma och pappa på tårta till alla LP-bröder, det var på en konferens. Och då sa min mamma så här till mig när vi satt där och fikat, när du stod där uppe Tony så var du den Tony du var när du var 6-7 år. Det var då vi flyttade till Vara och jag började bli mobbad innan jag hade fått effekter utav det. Och när hon sa det så tänkte jag, wow, min mamma är snart frälst, nu är det bara pappa kvar och syskon och sådär. Men det var inte det hon såg. Med åren så har jag förstått vad hon såg.
Hon såg den där Tony som var oförstörd. Som tittade fram när han stod där och som tittar fram nu med. Ännu mer. Och ännu oftare. Och är du här som är ny? Det är, jag har förstått att det är många nya ansikten här. Så. För jag var livrädd. Jag ringde till mina kompisar och sa att om ni ser att jag förändrar mig, ring mig med en gång så hoppar jag av med en gång. Men det är också någonting jag har fått ta tillbaka. Jag är inte orolig, jag behöver inte ringa dem. För jag har förstått att bli lik Kristus, det är det bästa sättet att bli sig själv. Det är fantastiskt. Så jag låg faktiskt den morgonen och smakade på de orden som du låg och smakade på. Jesus älskar alla barnen. Jag låg flera minuter så här. Jag vill lära känna. Jag vill lära känna. Och det kan jag skriva under på det, att jag vill lära känna Kristus och kraften ifrån hans uppståndelse. För då tittar ännu mer ut av Tony Johansson som han var tänkt ifrån början fram. Och det gäller oss allihopa. Vi blir inte likadana, för Jesus är den bästa formen av dig och av mig. Amen. Gud välsigne oss.